Sista finalisten är ut. Och nu får vi sås också, det är trevligt. Men du, det är helt okej. Efter 5 timmar så får man glömma oss lite. Ordentligt ska det vara. Åh, hur känns det? Är du utpumpad? Ja, jo, men det känns rätt bra. Det är något som smackar. Haft en bra känsla hela dagen i köket har jag haft. Så att, nej, men det känns bra. Du fick ut allting på tid, båda gångerna. Ja, det är bra. Hur tänkte du, om vi börjar med rådjursrätten, hur tänkte du när du kombinerade den? Eller när du fick uppgiften, hur kändes det? Nej, först så tänkte jag att jag ville försöka använda någonting som jag har använt från hälleflundren. För att försöka spara lite tid. Nej, men sen har jag ju testat mig fram ganska mycket. Och ja, alltså jag tycker om... vem gillar inte en krokett? Det är gott. Gran är ju gott. Svartkål. Alltså kål överlag gillar jag ganska mycket. Sen är ju absolut lingon är ju någonting som jag gillar till vilt. Och enbär. Det är ju så att vi den här perioden nu, det är ju februari. Det finns ju en viss typ av råvara att tillgå. Och samtidigt när det blir då rådjur så är det ju, då blir det att man, det känns som att hela gänget har, man har smalat ner det lite grann och hamnat i någon, jag ska inte kalla det säkerhetszon, men ändå rak, bra matlagning som smakar mycket och är kraftfullt. Och ändå att, det ser man även din, på din rätt här, teknikerna är perfekta och väldigt snyggt och fräkt och tillagningen av själva köttet är ju fantastiskt. Kan du inte presentera rätten för oss? Jag har redan börjat smaka som vanligt. Ja, men kör på. Vad det är för någonting, eller? Mm. Ja, vi har en lätt halm- och enrisrökt sadel på ben. Så jag sticker ut på, eller stek den helt på ben och kör den. Sen har jag ett friterat svartkålskum. Sen är det ett knyte på rotselleri som jag gör en filamentstud, typ svampstudning med svesiaost i. Sen kör jag en granpicklad rotselleri till också. Ett kol, typ lite som en koldolme med korngryn i. Istället. Den här lilla ökarna. Den är precis. Korngryn, hur kommer det sig att du valde det? Det är inte jättevanligt att man jobbar med i varmköket. Nej, vi har jobbat med det ganska mycket på Noga har vi gjort. Är det en favorit hos er? Det... Nej, alltså jag gillar ju korngryn. Jag tycker det är supergott. Och då, korngryn och vilt funkar lite för mig. Alltså det var det första jag kom att tänka på. Käka korn. Ja. Det är bra att du har behållit krispigheten. Den håller liksom hela vägen. Vad var det du hade i den? Det är som en svampstudning med svesiaost i. Mm. Lite rökt crème fraîche också. Och sen hade du picklat... Ja, precis. Picklade den i 1-2 lag och granolja. Och det var... Varför valde du just att köra den på benet? Det är ju lite... Nej, men alltså jag tänkte så här, ska man ta chansen så... Det är lika bra att köra liksom all in. Det känns lite som att man skulle göra det. Så jag tycker det. Ja, det är en vettig... Och sen tycker jag även att köttet blir mycket mörare och saftigare, framförallt. Det får ju en annan smak att stöd underifrån också. När ja, man tillagar det behåller värmen lite bättre också. Ja, jättegod, jättebra tillagad. Den kommer med all säkerhet falla juryn på läppen. Vad säger vi om din helle då? Kombinationen Helle-Kungskrabbar, hur kändes den? Ja, jag har ju typ inte jobbat speciellt mycket med Helle-Flundra alls innan. Och inte så jättemycket med Kungskrabbar heller. Men så det blev ju en stor nöt att knäcka. Ja, för sen är den odlad också, som vi har hört, att den är lite annorlunda än en vild i kvaliteten. Eller inte kvaliteten, men i karaktären kan man säga då. Nej, men precis. Du har valt där då, du jobbar också med blomkål, kål, spetskål, fänkål. Du har den här heta skyn. Det var intressant. Där var det också mannagryn du jobbade med. Jag har jobbat med gryn i båda. Precis. Så det är lite sånt jag gillar. Liksom. Svenska härliga smaker. Men den behövdes den här heta skyn tycker jag, för att den trycker till hela rätten och den är ganska söt i sig när man äter den, men man måste ha trycka till med såsen där. Men den bryggar hela och det är väldigt, väldigt, väldigt bra. Det var sista tävlande ut, Jonas. Lång dag. Ja. Känns det att i sista köket? Känns stabilt? Ja, nej, men det var rätt skönt. Lite lång väntan där innan man gick och tänkte. Du får kortare väntan nu till prisutdelningen. Exakt. Prisutdelningen är ju vid cirka 15:30 då.
kommer vi tala om vem som har vunnit årskort 2016. Vi får se om det blir du, Jonas. Stort tack, bra matlagning, jättegott. Tack. Stor applåd. Grymt bra jobbat.